Så du stod i den dräkten? Nej, utan jag... Verkar skämmig. Skål. Skål. Grattis. Grattis. Jag må leva, jag må leva. Jo, vi har ju ändå varit tillsammans i snart 3 år. Och nu har jag något som jag vill säga till dig. Usch, blir nervöst. Jag har fått superkrafter. Va? Alltså det är sant. I morse fick jag det. Kolla här. Jag blir biten av en get. Kolla här. Aj, vad det svider. Aj, vad svider. Förlåt! Mitt fel! Jag har inte fått just den kraften att flyga. Nej. Är det elbil eller? Jag ber om ursäkt, ska inte hända igen. Du vet, en gång, ingen gång, två gånger. Alltså, förlåt grabbar, jag kan förklara. Det var en get som bet mig en radioaktiv get. Ankan, det här kanske är kul för er, men inte för alla. Nej. Det här är sånt som killarna höll på med på högstadiet, måste jag ärligt talat. Ja, det är för grabbigt. Ja. Ditt fel. Mitt fel är alldeles för grabbigt. Wait! Kom igen. Det här funkar inte. Jag kan inte sluta. För tok för grabbigt. Ditt fel, Ankan. Så du stod där i en grön dräkt där? Du behöver inte tjata om det, men det var... Oj. Tack. Vad fina. Skål. Skål. Grattis. Med en enkel trolig på. Jo, min kära. Nu har ju vi varit tillsammans i snart 3 år. Och jag har köpt ett litet bevis på min stora kärlek till dig. Det heter läppglans. Man kan ha det på läpparna så blir man lite glansig där. Så jag har köpt det här. Det är små söta hästföl där. Och lite rosa sådana här olika saker som man... Spray heter det här som man då har i håret så. Och det här förstår du, älskling, det är Christian och Angie som arbetar som fotomodeller. Jaha. Och de har med sig då lite hushåll. Men ursäkta, det här är inte dugg mindre grabbigt. Alltså, tjejer gillar inte nödvändigtvis rosa och hästar. Nej. Men de gillar att baka. Nej, men det där är sexistiskt. Alltså, det här är en sexistisk fördom. Idiotiskt. Jag upprätt. Det här går inte. Det här är sexistiskt. Absolut, kolla. Kaka. Wait, det här får vi ta om. Skål. Skål. Grattis. Grattis. Happy birthday! Och vi har ju ändå varit tillsammans nu snart 3 hela år. Mm. Och nu känner jag verkligen att jag vill säga en sak till dig. Vi lever i ett mångkulturellt samhälle och det ska vi vara medvetna om. Jättefint!
sen kanske lite mesigt. Jag har ett annat förslag på slut. Och då är det först en stor bomb. Så hoppar dvärgarna ner från ett luftskepp. Och där... Jaha, vi hinner tyvärr inte med oss. Där fick jag besked om att programmet är över för idag. Och jag hoppas att ni ska ha det så bra. Hej då! Tack för att ni har tittat! Hej då! Jag ska bara kort berätta den här vitsen om bomberna. Nej, programmet är slut. Nej, men jag hinner. Nej. Jo. Kolla med timmet. Nej. Nej, säger de. Jo. Vet ni varför bönder är så bruna under naglarna? Jo, det är för att de...